Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, han är död. Det är han inte, han rör ju på sig. Då blir det genast lite folkligare, så att säga. När jag har dubbla föreställningar, då brukar jag köra med en förkortad version. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, han är ute och rör på sig. Så har jag en liten allvarligare variant också. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, han är död. Eller Fingal Olsson som sitter där borta, är inte han död? Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Nej, men där borta. Är det inte Fingal Nilsson som sitter där borta? Är det Fingal Olsson som rör på sig? Är han död? Ja, det är Fingal Nilsson som är död. Är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Ja, visst. Jag har fått ta till mig specialen här. Restaurangversionen. Hörrni, är det inte Fingal Olsson som sitter där borta? Är det inte mitt bok? Får jag tala med källarmästaren? Han är död. Får jag tala med hovmästaren? Han rör på sig. Vem fan ska jag då tala med? Vi kan ju tala med Fingal Olsson. Han sitter där borta. Man ska våga sig på en liten fräckis. Då går man väl aldrig härifrån sen. Det är inte så enkelt att vara rolig här heller. Igår kväll här. Ja, jag tror att det räcker nu, ja. Ja, men då har vi den här med skotten och tändstickorna. Ja, det var det vi började med. Ja, men... Nej, nej, nej.